Den här filmen kommer att handla om variationer av fotställningar. Variationer av de fotställningar som finns i forehand. Vi kommer att lära dig hur du ska slå i olika situationer och varför du ska slå på det sättet. Häng med mig ut på banan. Jag tänkte först visa dig två varianter på rak fotställning med step-in-steg. Skapar du en kort boll och kan gå in i banan kan det vara bra att spela med rak fotställning, ett step-in-steg. Den här tekniken gör att du spelar snabbare med väldigt fin kontroll. Vill du ha mer tryck i samma sekvens så kan det se ut så här. Rak fotställning och ett jump-in. Så du hoppar och roterar och på så sätt får du mer kraft i slaget. Har du sedan skapat en kort boll som är kanske hög i axelhöjden och liknande som du vill slå neråt, kan du använda rak fotställning med ett jump forward som kan se ut så här. Och så roterar du runt. Och på så sätt kan du trycka eller pressa bollen ner i banan. Flytande attack är en teknik du ska använda när du vill slå ditt forehandslag för att sedan följa upp på nät och avsluta med en volley. Och det kan se ut så här att du börjar med ett löpsteg och du springer igenom din forehand samtidigt som du slår. Den här tekniken är bättre än den jag visade nyss, den här med rak fotställning och jump forward. Därför att när jag gör rak fotställning med jump forward så kommer jag inte så mycket närmare nät som jag gör med den andra tekniken när jag flyter igenom, springer igenom slaget. Tennisspelare som har forehand som sitt bästa vapen använder även forehand väldigt mycket på sin backhandsida och slår inside out och inside in. Om jag slår härifrån mot motståndarens backhand så kallas det då för inside out om båda är högerhänta. Jag är däremot att jag slår härifrån mot motståndarens forehand om båda är högerhänta så kallas det för en inside in. Och rent tekniskt ser det ut ungefär så här att jag börjar med ett steg bakom för att sedan ställa mig i halvöppen fotställning och titta att jag står väldigt brett mellan fötterna. Jag har tyngden på bakre foten och härifrån trycker jag från, roterar och flyttar kroppstyngden in i slagriktningen. Så det där skulle vara en inside out. Och en inside in går till på samma sätt, men jag trycker ifrån, följer igenom med kroppen mot det jag vill slå, alltså motståndarens forehand i det läget. Så där var en inside in. Om du har skapat en kort boll så tycker jag du ska använda rak fotställning med step-in-steg. Stort steg rakt mot bollen och följer efter med ett step-in-steg. Och det är bra därför att då kan du driva upp tempot. Du tar bollen lite tidigare och motståndaren kanske kommer i tidsnöd. Vill du däremot sätta lite mer press på motståndaren och lite mer kraft i slaget, inte bara kontroll, så kan du göra ett så kallat jump-in. Och det ser ut så här. Att du tar ett steg rakt mot bollen och hoppar runt och det blir mer kraft i det slaget. En annan teknik som jag fick lära mig när jag spelade tennis, det var att ha rak fotisättning och att du hoppar framåt på det sättet. Och det kan vara en bra teknik om du har skapat en kort boll, en boll som är ganska hög och du vill slå bollen ner i banan. Det som jag ser som en liten nackdel med den tekniken är att ofta när du är långt in i banan så vill du ju följa upp på nät och avsluta med volley. Och när du gör den här tekniken så kommer du inte så mycket närmare nät. Utan jag föredrar att du har en flytande attack, att du springer igenom ditt slag. Så samtidigt som du slår ditt slag så kommer du mycket närmare nät och då har du en mycket bättre volleyposition och troligtvis vinner du poängen. Har du en väldigt bra forehand tycker jag du ska lära dig att spela forehand även från backhandsidan. Så fort motståndarens boll är lite långsammare och framförallt lite högstudsande så ska du kunna gå runt den på det här sättet och spela en inside out eller en inside in. Och det som du ska tänka på rent tekniskt är att du tar ett stort sista steg så fötterna är en bra bit ifrån varann och du har tyngden på den bakre foten när du laddar och sen slår du och flyttar tyngden in i slagriktningen för ett effektivt slag. I den här filmen har du fått lära dig olika varianter på de grundläggande fotställningarna. Som tennisspelare är det alltid bra att ha en stor verktygslåda.
Därför ingen situation på tennisbanan är riktigt lik den andra. Och med en större verktygslåda är det så mycket roligare att spela tennis. I nästa film kommer vi att prata om grepp. Vi kommer att ta upp begreppet starka grepp och hur dina grepp påverkar vad du kan göra på tennisbanan.